Ja, det är väldigt kul. Jag fick höra det i morse faktiskt. Det är väldigt kul. Vad tänkte du när du fick beskedet? Ja, det är en till möjlighet att göra något bra liksom. Mm. Vad tror du? Vad går du in med för förväntningar? Ja, jag går in självklart med att jag ska försöka vinna varenda match jag spelar. Men det är såklart tufft motstånd och så får man göra sitt bästa och hoppas det räcker. Liksom. Den här veckan har varit den bästa i Carl Söderlunds unga tenniskarriär. Efter 2 segrar var han framme i semifinal i Båstad Challenger. Men där tog det stopp mot spanjoren, 5:e seedade Roberto Caballes Baena, som vann med 6-4, 6-0. Så jag tyckte jag spelade bra i alla fall första och sen jag hade många lägen att breaka till, jag tror det var 5-3 och 4-2 och både 3-1. Men sen när jag inte tog det så fick han lite mer energi och mindre och det var det som jag tyckte var skillnaden i bollduellerna. Att jag inte orkade det i sista och slå ut honom liksom. Men ändå en semifinal efter en fantastisk vecka. Berätta. Ja, det är oerhört kul faktiskt. Det var inte något jag förväntade mig så mycket inför turneringen. Men jag visste att även om jag skulle kunna spela bra så skulle jag kunna göra bra resultat. Liksom. Men det här var väldigt plus. Berätta om ditt tennisår annars. Ja, lite i början hade jag lite problem med skador i fingret och sen kom jag igång och körde lite turneringar. Men sen nu till gruset här, det är då jag börjat spela lite bättre tycker jag.